Vad är det då som gör att det blir så mycket mer koldioxid? Jo, titta här. Om vi förbränner det vi kallar för fossila bränslen, och det är ju kol, olja, naturgas och sådant som vi producerar av kol och olja och naturgas. Av olja gör man ju väldigt mycket. Man gör till exempel plast, man gör bensin, diesel, asfalt, en massa. Och när vi förbränner det, då, det här till exempel det är då molekylen oktan som är bensin. Och när det förbränns så förenar det sig med syre, och det blir, det har skrivit så här för att det är egentligen många syre som förenar sig med oktanmolekylerna, och så blir det massor av koldioxid, kan vi säga förenklat. Det blir alltså väldigt mycket koldioxid som bildas. Hur har då de fossila bränslena bildats? Ja, det här måste man nästan ta med, för att det är ett tidsperspektiv som gör att det blir alldeles för mycket koldioxid nu som släpps ut nästan på en gång. Ja, så hur bildades då fossila bränslen? Jo, för sådär kanske 300 miljoner år sedan så fanns det väldigt stora ormbunksskogar. Fröväxter fanns visserligen, men det hade inte blivit så mycket fröväxter som det finns idag. Och det har vi ju pratat om tidigare. Ormbunkar. Och de, precis som andra växter, de hade ju tagit upp koldioxid och vatten och gjort om det till socker och syre i sin fotosyntes. Och samlat på sig naturligtvis en hel del kol här. Under den här tiden så var det ganska varmt. Det fanns ganska många gyttiga ställen. Och när de här träden sen då dog av olika anledningar så hamnade de i områden där det inte fanns så mycket syre. Och det gjorde att det blev ju inte fullständig nedbrytning med cellandning av nedbrytarna. Utan det kom att lagras, och så småningom så blev det fler lager, så att det kom under marken, så kom det att bildas stora depåer eller stora samlingar så här av stenkol eller av olja eller för den delen också naturgas. Alltså fossila bränslen. Så har fossila bränslen bildats. Vad man har gjort nu då, det är ju att man upptäckte att man kunde borra ner i marken till de här fyndigheterna av olja till exempel. Trycket gjorde att olja spruta upp så här. Och av olja så gjorde man sedan bensin. Och bensin kunde man då till exempel stoppa in i bilar. Och där förbränns det. Och när fossila bränslen förbränns, ja, då bildas det ju koldioxid och vatten, som vid annan typ av förbränning. Det är bara det att den mängd koldioxid som kommer ut, den har alltså ansamlats under väldigt, väldigt, väldigt lång tid. Och varit undangömd här nere i marken under miljoner år. Och det pumpar man upp nu, och på kort tid eldar man upp det genom att man förbränner det, till exempel i bilmotorer.